Hon heter Nelly. Får en applåd. Nice. Och det häftiga var att det var liksom rent tekniskt helt rätt. Ja, jättehäftigt. Så att vi har en vinnare. Nelly. Den är till dig. Så, varsågod. Så. Det är alltså ett besök på familjen Sandvalls, på Sandvalls plats. Hej! Hej!
man får lite lockar i det också. Ja. Lite mer volym.